Så är han har gått till Liseberg de senaste åren. Mm, oh, ja, de har en ny grej, den heter Edmond. Alltså i Liseberg. Lyssna. Hey, vad heter den där skitstora saken som går fett långt upp? Jag kan inte skratta hur han hade gjort det. Hammaren eller något. Nej, den som går skit långt upp, den som är den största till. Atmosfär. Atmosfär, den där långa saken kommer alltså bytas ut med görs stan för den är så stor. Buuu, this guy. Buuu, kasta tomater. Rumpfire. Det är ganska säkert på för tandställningen. Alltså, Nangolan. Ja, snyggt mannen. Hur mycket slutar den? 3,